tillbaka till en ny video. Nu sitter jag här på min freaking balkong. Alltså kolla. Såg ni? Jag vet inte om ni såg, men alltså det är 2 grader utomhus, 2 plusgrader. Här på min balkong är det 3 plusgrader och tanken var att jag egentligen skulle filma utomhus. Men jag känner liksom när graderna är i stort sett likadana så känner jag att okej, sitta här så slipper vi vinden för det är storm ut idag. Sen tänker jag, okej, jag sätter mig här och jag kan säga redan nu att vi är bara början av videon och mina händer is freezing. Den här videon är i samarbete med Melody.se så att jag kommer ha använda produkter från Melody helt enkelt när jag gör mitt face. Så allting kommer finnas länkat ner i beskrivningen. Melody har just nu 20% rabatt på hela hemsidan förutom Lisa Ankermans klädkollektion och Violet Voss. Men allt annat har 20% rabatt. Jag bara, jaha. Om ni använder koden JIMMYDESS så får ni hela 22% rabatt. Så varsågod, här, ni får det av mig. Och allting som jag kommer använda kommer finnas länkat ner i beskrivningen. As usual. Så nu tycker jag att vi do my face pretty in the kyla innan jag freezing ihjäl. För att alltså nu är det jättekallt. Jag känner liksom att när det flyger liksom rök här ur min mun, då är det inte mysigt längre. Okej, då kommer jag börja med min favoritfoundation. Min favoritfoundation är LA Girl, alltså på riktigt. Den här Pro Coverage foundationen är sinnessjuk. Jag älskar den här och det bästa med den är att den typ kostar så här 100 kronor eller någonting. Och med er rabatt, gud, så himla billig. Och alltså det här är typ min absoluta favorit just nu. Det är inte så bra ljus här ute känner jag. För att göra en sminkning. Och min beauty blender var typ helt hård. Det känns typ som att den har fryst. Kan den frysa? Ja men det borde den ju kunna göra. Det är vatten. Crazy. Och så gud, det bara flyger rika ur min mun. Det är inte mysigt. Eller så det är mysigt så här för att det ger lite så här feeling att bara åh gud, när det är snart juli så, men nej, det är bara kallt och det regnar och det är liksom ett väder. Nu måste jag snabba mig för att alltså jag tror min beautyblender på riktigt håller på att bli iskall. Och tanken var ju som sagt att jag skulle vara utomhus och göra det här, men alltså grejen är ju alltså dels är det jättemörkt så jag hade varit tvungen att liksom lysa med min mobillampa och det kanske inte hade blivit så bra, för i och för sig så är inte det här heller det bästa, men det är ändå så här. Det här är bättre än en mobillampa tror jag, så att ja men då är det här fair enough, så att jag är utomhus i stort sett. Det enda är att jag har inte vind på mig, men det är fortfarande lika kallt här på min balkong just nu. Jag var en smart pojke, min bästa år. Nu tänker jag testa någonting som jag är jättetaggad på och det är en concealer. Och den här är från Morphe. Och Morphe, ja ni vet, jag älskar Morphes ögonskuggspaletter. Jag har några Morphe borstar också tror jag. Så ja, jag älskar Morphe. Och när jag såg att Madeline hade fått in deras concealer, jag ville testa det här, så jag bara, oh my god, gud jag behöver det här. Ska vi give it a go? Och hoppas på att det här blir niceables helt enkelt. Det är ju som så här, man bara, har man påstörande ögonen, då jäkla ska man sminka sig utomhus. För att det här, alltså jag menar det är liksom, det blir kallt. För att mina grejer har liksom blivit kalla. Så då försvinner ju påsisarna. Då behöver man inte några gurkor i huvudet. Och så lägger vi lite där under brynet, lite där. Jag vet inte varför jag lägger där, jag behöver inte där. Men ändå gör jag det, men det är för att alla andra gör det. Okej, nu bouncear vi in det här. Nej men alltså gud, this is good, men ja, really good, den här får godkänt verkligen, den täcker mina ringisar och den får bort mina rynkisar, nej alltså den får inte bort dem, men de syns inte lika mycket, det är bra, för att alltså grejen, vissa så här concealer när man lägger på dem, man bara, hej jag ser ut som typ så här Agda 85, men alltså det är inte okej, det blir lite för mycket rinkis. Och jag gillar inte rinkisar. Ingenting emot rinkisar så, men alltså jag vill inte ha dem på mig så mycket. Alltså jag vill inte säga bara, hej gud, kolla alla mina rinkisar. Jag känner att det är lite det är lite crazy. Men den här fick mig att inte se rinkis ut. Nu behöver jag puder. Och det puder jag ska använda är från LA Girl det också. Alltså jag är besatt i LA Girl. Alltså sen nyss, jag vet inte om jag har sett en video, men jag gjorde en video så jag bara sminkar mig med LA Girl grejer och den här pudret och foundationen har verkligen hängt med mig. Och det här är LA Girl Pro Face puder i färgen porcelain. Den här har jag använt typ upp helt och hållet. Och så slänger vi på lite powder. Eller like powder. Och gud vad kallt det blir om fötterna. Alltså vad konstigt, alltså jag är så dum. Alltså på riktigt, jag har tofflor på mig utomhus.
Eller är inte utomhus, eller jag är ju som i en kubé, så jag är som en nyfödd bebis. Jag bara, varför tog jag inte skor, känner jag? För att mina fötter, alltså jag till och med barfota i ett par tofflor. Och det är liksom 3 grader. Det känns inte bra. Kommer jag bli förkyld nu här snart så vet ni varför. Det är på grund av att jag är lite dum. I huvudet. Okej, nu ska vi testa någonting nytt och jätteobehagligt. Alltså så på riktigt. Ni vet ju, jag är besatt i min så här kontorfärg som jag använt i flera år. Men nu tänkte jag att jag ska testa liksom kontorfärgerna från Makeup Geek. Och jag är lite nervös, jag är lite rädd, känner mig naken, exposed. Ja, men ni vet allt som är tjuffoletjuff. Och jag känner att jag vill inte känna mig så. Jag måste testa mina vingar ibland. Så nu kan jag testa den här färgen. Och som sagt, allt kommer finnas länkar ner i beskrivningen. Och den här heter Complicated Cool Medium. Ah, let's go. Man är alltid lite nervös när man gör lite contour. För man vet aldrig, alltså såhär ny. Man bara, kommer den här nu bli ett brunt streck på mig? Eller kommer den bli nice? Alltså man såhär vet inte. Så man måste liksom bygga upp sakta men säkert. Alltså ser ni förresten mitt hår? Det är fortfarande helt crazy. Alltså det håller verkligen. Det är jättenice. För att alltså grejen är ju, alltså såhär, förstår ni? Det här är liksom färgat med en freaking krydda. Krydda och balsam. That's it. Så att jag tycker verkligen, alltså såhär, har ni inte sett den videon så tycker jag verkligen att ni ska kolla den. Alltså för att alltså, ni ser ju, det är helt sjukt i huvudet. Jag är verkligen liksom yellow. Jag tänker att jag ska ta lite av den här kontorfärgen också, bara in the crease. För att jag känner liksom så här, I want a little bit of shadow there. Okej, let's go to the brows. Och det här är också en penna, alltså look, alltså ser ni hur smal den är? Det här är helt crazy balls. Den är från LA Girl och heter Blonde. Och så är det en sån här liten grej som är så här tjufsar upp. Alltså look at the smallness. Jag vet inte om ni kan se, men alltså, it's so tiny. Så nu ska vi se om jag kan göra ett bryn av den här pennan. Det vore ju trevligt. Gud, man känner liksom att det är så, den är så liten så man vet som inte riktigt om det kommer eller inte. Men det blir väldigt så här precise. Det kommer ju vart man stoppar den. Inte någon annanstans. Det här gillade jag. Den här kommer definitivt vara i min så här sminklåda. The everyday makeup draw. Den är väl jättebra att lägga en grund med. Annars brukar jag använda såhär puderprodukter. Men det här är ju asnice. Alltså för att det blir så naturligt. Man kan liksom bara bygga liksom såhär sakta men säkert. Det blir som inga fel. Bara för det kommer jag nu bara. Och så blir det kaos. Jag fryser kompisar, bara så ni vet. Jag tänker utifall att ni har glömt det. Så sitter jag faktiskt utomhus. Och det är lite kallt. Och jag gör på ögonbryn. Jag tror inte jag vill arbeta mer. För jag vill ha dem lite så natural. Jag kan dra några streck upp här. Okej, brows is on. Alltså på riktigt, jag känner att de här browsen var bra brows. Okej, då tänker jag att vi ska hoppa över till ögonskuggor. Och de ögonskuggspaletterna jag har är Hypnotize och Dramatize från LA Girl. Alltså de här är också, alltså LA Girl är ett så billigt märke. Och alltså jag tror inte att jag kommer bli disappointed. Jag får ju se, men alltså av allt annat med LA Girl har jag alltid bara såhär, oh my god, this is the best shit ever. Så varför skulle jag inte känna samma sak med de här? Nej men alltså, kolla hur cute de här är. Alltså ser ni, this is the perfect shit ever. Jag är så taggad om det. Så jag tänker vi börja lite med den här färgen här längst ner. Och lägger i globlinjen. Jag är typ nu. Oh, nej men gud, ser ni the pigmentation? Oh my god. God. Nej men alltså på riktigt kompisar. Oh! Nej men alltså de här paletterna, alltså på riktigt, alltså va? Jag förstår inte hur LA Girl kan vara så här sjuka i huvudet. Alltså de är så bra grejer för så billigt pris. Nej men alltså, nej. Nej men alltså va? Jag blir nästan så här berörd här. Nej men jag känner på riktigt att nu känner jag livet. Komma här. När man kan liksom look fancy AF för typ inga pengar alls. Förstår ni lyckan jag känner då? Jaha, nej men jag spenderar liksom 200 kronor och voilà, I'm looking fair. Och alla tror liksom att man har betalat flera miljoner. Nej men inte miljoner, det var kanske överdriva, men flera kronor. Jag kanske använder lite av den här röda också. Alltså den talar ju till mig känner jag. Okej, då testar vi. Alltså, och förstår ni en sak här? I don't have a primer on. That's some sick shit. Jag har ingen primer och det här är vad som händer. Alltså, de måste ju skoja med mig. Det här är ju inte på riktigt. Alltså, I'm shocked. Gud, det här är ju helt bananas. Jag tänker jag ska, jag gör en liten halo-effekt. Så jag lägger lite red up in here också. Alltså, jag älskar så här halo-effekt för att man liksom ser lite mer. Det ser ut som om man har ett ögonlock. Grejen, jag är så sneda ögon. Alltså, jag är ju så här sned.
Och jag stör ju mig på det jättemycket. Men när man gör liksom så halo-effekt så bara, nej men gud, nu har jag två egna lock igen. Det är samma med så här cut crease. Det är därför jag typ alltid gör så här cut crease eller halo. För att de, ja, de räddar mig från att se sned ut. Nu tänkte jag gå över till nästa palett. Och jag tänkte att jag ska ta den lilla gulaktiga guldfärgen. Gud vad det låter bakom mig. Jag blev typ jätterädd. Jag bara, nu spekar, nu kommer någonting att hända. Och bara slänga ut mig härifrån. Men vi tar lite av de här guldiga. Och jag har liksom ingen settings för ingenting. Så jag vet inte om den här kanske bara är mer såhär gulish. Alltså att det som inte ska mena att det ska hända så mycket. Lite skimrig kanske. Ooh, it's looking fierce. This is looking so good right now. I'm feeling really happy and I don't know what I'm gonna say. Jag tänker jag tar en lilla redis och liksom lägger det här under öga för att bara binda ihop everything. Alltså jag fryser på riktigt. Det här är galet. Okej, jag tänkte jag ska ta den lilla lila rosa-aktiga färgen här och lägga in the inner corner. Jag tror att den blir nice med, men gud, den var helt fin. Ser ni den? Jag vet inte om ni ser den. Den var lite så här pinky. Nu tänker jag att jag ska ta den här svarta här och göra en liten mini liner slash, kanske inte liner, men mer en fransmarkering. Och jäklar vad svart den var. Oh my god. Det här svart är inte jag van med. Nej men alltså på riktigt, jag är inte van med det. Alltså nu blev det inget bra. Nej men gud. Nu måste jag vara helt så precise här. Och så fryser jag. Så jag är lite så shaker och jag vill typ bara in. Men gud vad svart den var. Alltså jag måste kolla upp vad de här kostar på riktigt. För att alltså, det var det sjukaste. Alltså de här paletterna kostar på riktigt 95 kronor. Och alltså det var sjukt bra grejer. Alltså de var så himla bra. Jag är typ chockerad. Nu tänkte jag ska ta mascara Ellie Girl igen. För alltså jag älskar Ellie Girl. Alltså ni, jag tror inte ni förstår hur mycket jag älskar Ellie Girl. Så nu smackar vi på lite mascara. Alltså mina fötter. De är helt isbollar. Mina isbollar is... Nej men gud, det där lät jättefullt. Mina isfettar är det jag syftar på. De är utan kontroll. Alltså jag kan inte det här när det är så kallt. Alltså jag, nej. Nu ger jag upp. Mascara is done. I'm freezing. Nu går vi över till highlight. Det här är highlights från Gerard Cosmetics. Och det är så tre stycken. Really pretty. Jag tänkte att jag ska använda den, jag tar nog den ljusaste där ute. Ni vet, highlight is my thing, så jag är lite så här. Det måste funka. Nej men gud! Nej men alltså, det här blir sjukt i huvudet. Vad ska jag nu göra? Alltså det blev ju nästan för mycket. Hörrni, när jag säger, åh gud, det blev nästan för mycket, då är det som highlight. Oj gud, jag släppte loss en ögonfrans. Och nu har jag ögonfrans eller kinden. Nej men alltså, den här blir så strong så jag måste typ blanda ut min skugga igen. Men vad hände här? Någonting hände, jag tappade en ögonfrans. Aja, sånt kan ju hända. Men alltså den här highlighten var ju galen. I love it. Men nu vet du att den var lite jättegalen, så jag tror jag måste ta det lite chillpill med den. Nu tänker jag ta Gerard Cosmetics i färgen Vintage Rose Liquid Lipstick. Alltså så fin. Men alltså hör ni liksom stormen utanför? Det är tur att jag sitter i min lilla glasbur just nu. Men nu har jag liksom använt alla produkter. Alltså this is the look och jag känner verkligen, I love it. Jag älskar verkligen. Alltså den här highlighten, de här ögonskuggspaletterna, concealern och det här pudret. Alltså jag älskar typ, jag älskar allt. Okej, jag verkligen rekommenderar everything, men nu vill jag avsluta den här för att jag skulle egentligen slänga på mig på lösögonfransar. Jag känner att det kanske är det behövs. Men alltså det är för kallt, jag fryser ihjäl om jag inte går in nu. Nej men alltså nu, jag säger hej då nu. Ja, glöm inte bort att med rabattkoden GIMMEDESS så får ni 22% på MyLady. Och alla produkter finns som sagt länkat ner i beskrivningen. Jag hoppas att ni gillar den här videon och jag höll på att frysa ihjäl på liksom loppet av att spela in den här videon. Så nu tänker jag gå in, jag tänker lägga mig under filten och bara chilla. Och sen tänker jag redigera den här videon och bara typ, jag vet inte vad. För nu är jag en istapp och vill bara in. Men glöm inte bort att trycka på gilla-knappen, lämna en kommentar ner och berätta jättegärna om ni liksom vill ha någon annan. Och vart jag skulle kunna sminka mig och vad ni skulle vilja se. Och ja, men vi ses igen i nästa video. Ni får det bra så länge. Hejdå!